Kom och få jobba. Där ja. Bra att titta till det. Balans. Det är just den där balansen när vi då
duktig. Oj, oj, oj. Hon är så otroligt känslig när du ska sakta av, va? Ja. Hon är så himla ambitiös också. Ja. Jag tror det är lätt. Kul när det är liksom, när man har hittat svett. Saker. Så hon är grym.